impressive. Don't worry, I'm keeping count. I'm keeping count. Searching for time. To get the job done. Tactical out. Come out with your hands up. All right, boss. Time to show them what you're made of.
put it to good use, shall we? Weapon calibrating. Searching for targets. Excellent work, boss. Searching for targets. Hey, Bobber! Oh, menina Bobber! Inte mycket! Varför inte min Bobber? Har du? Vadå? Weapon calibrated. Searching for target. Jävlar är det, ska han springa och jaga dem? Sin chat kan... Vänta, oh han är här inne! Tvättstugan ju. I've detected an increase in your speed. Den jävla balkongen, där var en. Han är dum i huvudet. Oh, fan, jag fick den. Fick den andra. Let's put it to good use, shall we?
Most impressive. Nice. Come here. Oof. Yep. Fan är de nu? What?
Aha, nu hackar det till. Snyggt, Ali. Ligger jag på jävla hjunga. Aha. Klart de gör. Kampjor. Thank you.
han. Aha. Got your back, mate. Maar waar is er meer nog? Hij had er één ding. Van ingenstans.